Vad gör ni, Henrik? Vi preppar WC-skylt. Vad är det för scen vi ska spela in? Han blir påkommen på magen. Idag spelar vi in på Roy-teatern. Och det är fullt med konstiga skådespelare och konstiga kläder och människor. Just nu repas gudomliga ord. Det är så bra. Fastighetschefen får komma igång direkt och börja skruva. Vad är det då? Oh! Ser det bra ut i kameran som är den röda där? Det ser konstigt ut. Det ska inte se konstigt ut. Jo, men det kan göra det. Och kolla. Vi skulle ha närbilden, sa jag. Ja. Jag vill ha, vi ska byta kamerasetup sen när vi tar den extrema närbilden på. Okay. Är det glassgubben? Ja, visst det. Fabriksaspirant. Okay, ja, visst. Snacka skit i det här. Förlåt. Är det lugnt? Okej, vi tar det en gång till. Vad har gått bäst hittills? Det har gått ganska smidigt hittills överhuvudtaget. Nu börjar det bli riktigt sent. Vem snackar du med? Ja, pratar med mig själv. Ja, precis. Men, ups. Det är bara att köra. Ja, förlåt. Kör vi. Nej, kör. Det är bara att köra. 6-16. Ja, 16. Jättekul, jag skriver så. 16. Det är... The Hives. Ja, precis. Stop fucking wrong! Här roar vi oss kungligt. Ja. Men vi gör så här, att...